Nu ska jag äta upp din rumpa. Nej. Jo, titta. Nu kommer den. Rumpätaren. Den kommer äta upp dig nu. Nej. Var är näsan? Rumpa. Rumpätaren. Nej. Snälla. Kan du ge det till mig? Nej, Jo. nu ska jag äta upp din rumpa. Nej, man gör inte. Man äter inte den med rumpan. Man fiskar med sånt. Man piskar Sofias näsa med den. Nej, man gör inte. Man tar en bläckfisk med den. Jaså? Ja, inte jag. Nej, inte du. Du, nu ska jag äta upp näsan. Sluta mamma. Kan inte. Jo. Den har fastnat. Nej. Bara. Får jag visa dig? Visa. Där. Först tar jag. Först. Man kan följa. Och så har jag hem. Aha, har du glömt hur den funkar? Nej, det var så du stoppade. Nej, det var så du stoppade fingrar där. Så. Så. Nej, där. Nej, där. Titta hur mamma gör. Så. Och så. Så. Det gör. Nej, Men jag kan inte. jo du kan. Så.